Tja, tja på er. Ja, det är måndag. En riktigt ret måndag. Vad vill jag säga? Vårt bedre som är som det är. Blatt gladigt. Nu vaknar jag på morgonen. Och vaknar med migrän. Och det är inte mysigt. Nu är jag klockan 4 i alla fall. Nu börjar det släppa, så därför tänkte jag göra en liten kortis här åter. Som ni ser, jag har bytt axel på plogen. Och axel, den stämmer ganska bra. Jag har fått flytta, sidförflytta axel lite. Och jag tror att jag ska sidförflytta axeln ytterligare lite till. Par centimeter. Jag tror inte han är riktigt 100 som står rätt. Men det är, jag har liksom skruvat på åt och har blivit bara tokig ikväll. Annat jag fick ett något sån här. Till att börja med fick jag inte plogen och gå ner i backen. Utan låg och sula uppe på, så det blev skit och plöjningar. Kommer straffa ut sig till våren för harv istället som en dåre, men det var ju också delvis inte bara plogen fel, utan regleringen som sätter i traktorn. Var någon, jag hade missat en ett vred där med djupreglering kontra slirning. Här har vi då klabba runt igår. Och här, den biten, ja, ni ser här ute, där är det väldigt tuffigt och jävligt och väldigt träligt. Där kan jag säga mina goda vänner, där trodde jag att jag skulle bli vansinnig på plogen. För det fick han inte gå alls. Här ser ni att det ser bättre ut här och upp. Och samma är det ju på slutstycket där. Det ser också bättre ut. Det här är väl skapligt, men här är det ju så sabla jävla blött. Och ni ser det är ju, ja, nästan en halv meter spår. Men det är plöjt i alla fall. Här hade vi rester av ett växthus som kom fram. Där får jag plocka ur lite diverse kuligheter här sen. Men som sagt, jag ska justera om den här plogen lite grann. Sen är det någon lite justering till på något mer stall. Sen ska vi plöja klart det och sen vantegen. Och sen ska jag plöja stå ute på där som jag har spannmål. Den biten där är inte färdig plöjd. Den stora biten här borta, den törs jag antagligen fundera på att gå ut på när det är så blått. Så vi får vänta och plöja mer till när det börjar frysa på igen. För så som surt och det klabbar här, så det funkar liksom inte. Det blir bara skit åt. Det står ju vatten i föra där. Det är som sagt, det börjar slira mig ut för att ta mig ut från gärdet. Det är inte bra. Och när det är så blött och det är slepigt och klabbigt, då är det svårt att plöja och få ett bra också. Men naturligtvis, det blir inte bättre när inte plogen stämmer heller. Ja. Men tills nästa gång så får ni ha ett bra, så hörs vi och syns, och puss och kram och tja.